Startbilen går om 30. Femton sekunder. Startbilen rullar, vilket innebär att vi har klart för start. Lopp 4, tredje avdelningen på V5, en spårtrappa. Och vi har nu de 11 hästarna med cirka 100 meter kvar till start. Startbilen släpper fältet. Snabb ut 2, Hawan Odin. Även snabb ut loppets favorit nummer 4, Stålviktor. Snabb ut Bläslaban. Galopp mellan hästar på 3, Guldhagens Kevin. Till ledningen blir det loppets favorit nummer 4, Stålviktor. Får utvändigt Bläslaban. Ryggledaren Hawan Odin. Tredje invändigt nummer 1, Lövabos Turi. Andra häst i andra spår, det är nummer 8, Kaxi Khan. Fjärde invändigt, 10, Lennart Viking. Tredje utvändigt för 6, Attack. Fjärde utvändigt för Guldhagens Kevin som har ställt sig. Passering 500 meter, 1.27,0. Fältet har drygt 1500 meter kvar till mål. I ledningen 4, Stålviktor. Första häst i andra spår, Bläslaban. Ryggledaren Hawan Odin. Andra utvändigt, Kaxi Khan. Tredje invändigt, Lövabos Turi. Tredje utvändigt, Attack. Fjärde invändigt, Lennart Viking. Fjärde utvändigt, 3, Guldhagens Kevin. Tar sats från kön, gör nummer 5, Laxfax. Femte häst i andra spår, Lillfax. Fältet avslutas av nummer 9, Gulistella. Men på väg upp till varvning nummer 4, Stålviktor varvar på 1.28,6. Bläslaban alltjämt först i andra spår, på väg fram, på väg utvändigt om ledaren nummer 5, Laxfax. Hade med sig i rygg 11, Lillfax, som försöker krypa ner i andra par utvändigt. Även kvar ute i tredje spåren, nummer 3, Guldhagens Kevin, som återigen galopperar. I ledningen Stålviktor pressas lite grann av nummer 5, Laxfax. Vi har galopp på Lövabos Tori. Fyra hästar en bit före de övriga, Stålviktor, Laxfax. Ryggledaren Hawan Odin, andra utvändigt, Lillfax. Med 550 meter kvar till mål, Stålviktor alltjämt bekvämt där framme, ryggledaren Hawan Odin. Första häst i andra spår, nummer 5, Laxfax. Andra häst i andra spår, 11, Lillfax. Uppe som femma nu, nummer 9, Gulistella. Sjätte häst, det är nummer 10, Lennart Viking. Men med cirka 250 meter kvar till mål, Stålviktor. Försöker via tredje spår, gör Lillfax. Mellan hästar har vi Laxfax. Provar via stretchen, gör Hawan Odin. Det står och väger det framme. Det är Stålviktor, det är Laxfax utvändigt. Provar via stretchen, gör Hawan Odin. Alltjämt grepp i andra spår, eller första spår egentligen. Nummer 4, Stålviktor. Diskvalificerad häst nummer 3, Guldhagens Kevin, Christian Månsson.
Segraren är klar här i kvällens fjärde lopp, tredje avdelningen på V5, och det blev nummer 4, Stålviktor. Stålviktor är uppfödd och ägd av Jonny Lötberg, konsult aktiebolag i Uppsala. Äger det gör Jonny Lötberg, konsult aktiebolag tillsammans med andra. Tränare och körsvän Mats Gällerstedt. Segerdefilering lopp 4, nummer 4, Stålviktor, Mats Gällerstedt.